Vi ska lyssna på Kemikalieinspektionen och Nadja Habib som är projektledare där, som har gjort en kartläggning av verktyg och initiativ för spårbarhet och transparens. Nadja, är du där? Jag ska precis berätta om en omvärldsbevakning om spårbarhet och transparens, där jag tittat på olika initiativ och analyserat dessa ur ett livscykelsperspektiv. Här har jag några initiativ som jag dök upp under min sammanställning. Ni känner säkert igen några av dessa. Jag har inte gått igenom alla, men jag tyckte ändå det var viktigt att ta med dem idag för att påminna om att de finns. När jag tittar på livscykelsperspektivet så delade jag in livscykeln i tre block för att visa hur spårbarhet påverkar livscykeln. Och blocken vi har framför oss är pre-sales, point of sales och post-sales. Tillsammans utgör de då alla led i hela livscykeln för en specifik produkt. Där pre-sales täcker hela värdekedjan, vägen från råvara till färdig produkt. Point of sales syftar till försäljningsperioden och post-sales livet efter försäljning, som bland annat omfattar sortering, avfall och återvinningsprocesser. Och om en produkt når till post-sales för att återvinnas och bli till en ny produkt, då går den från post-sales till pre-sales i och med att en ny värdekedja då inleds. Men när ska vi då integrera spårbarhet i livscykeln? Jag ser en fördel med att applicera spårbarhet så tidigt som möjligt i pre-sales-blocket, gärna på råvarunivå. Och om möjligt spåra alla aktiviteter i hela värdekedjan. För gör vi det, då har vi information verifierad och klar i slutet på värdekedjan och kan börja titta på vilken information vi vill dela med kunder och andra intressenter. I point of sales, alltså under försäljningsperioden, så tillgängliggör vi den informationen med intressenterna samtidigt som produkten finns ute på marknaden. Och något att sträva efter här är att förlänga tillgängligheten av den informationen till det tredje och sista blocket, post-sales, så att vi kan få åtkomst till information och därmed då underlätta för sortering och avfallsprocesser. Och jag vet med mig att det här är en enorm utmaning, men som sagt är det något att sträva efter. Och med den här bilden vill jag visa kopplingen mellan spårbarhet och cirkularitet samt betona vikten av att integrera spårbarhet så tidigt som möjligt för att sen ha som ambition att låta informationen flöda genom resterande block. Vi går vidare och tittar på initiativen som jag har fördjupat mig i. Och om vi tittar till vänster så ser vi sex initiativ och de är färgkodade också efter block. Så att de sex initiativen till vänster som går under traceability kan alla användas i första blocket för att spåra aktiviteter. Och likadant i mitten under transparency har vi sex blåa initiativ som kan användas i syfte att dela information. Och vi ser att några initiativ från det första blocket dyker upp igen och det är för att de både har en spårbarhetsfunktion och en transparensfunktion. Så det är väldigt smidigt. Under accessibility, alltså tredje blocket, kunde jag tyvärr inte hitta något initiativ man kan använda sig av där. Och det kommer jag prata lite mer om strax. Men jag tänkte att vi först går in på blocknivå. Och så ska jag presentera vilka olika metoder jag har identifierat per block. Så vi börjar i första blocket där vi fokuserar på att spåra aktiviteter. Så har jag då identifierat tre spårbarhetstekniker. Supply chain mapping är en av dem och den går ut på att kartlägga sitt nätverk. Alla leverantörer, underleverantörer och transaktioner de emellan kartläggs och man får på så sätt en bättre bild av sin värdekedja. Blockkedjetekniken funkar lite annorlunda. Som jag förstår det så skapas då en digital avbildning av en fiber som följer den verkliga fiberns resa genom värdekedjan och då lagrar information om den så att det skapas en blockkedja som motsvarar värdekedjan.
Och vi har faktiskt med oss Textile Genesis och Trustrace idag som kommer att kunna utveckla detta mer. Produktmärkning, product marking, är en annan metod och där har jag hittat två olika varianter. Till vänster, vi ser de här lysande fina neonfärgerna. Det är en optisk pigmentering man kan applicera på en fiber som då skyddar fiberns integritet. Så det blir som ett fiber-ID som innehåller information om fiberns kvalitet, egenskaper och ursprung. Och detta syns inte på fibern utan man behöver ha sensorer som då blottar den här informationen. Företaget Helixa har skapat en möjlighet att integrera ett artificiellt DNA i en fiber för att på så sätt då kunna kartlägga värdekedjan. Även Helixa är med idag så att de kommer kunna utveckla hur deras tjänst fungerar. Men jag vill visa de här tre olika alternativen och även säga att de är olika och därför så kan man behöva kombinera dem emellan eller kanske komplettera med någonting utifrån som jag inte har nämnt för att då uppnå maximal spårbarhet i block 1. I nästa block fokuserar vi istället på transparens och att dela information med konsumenter i underförsäljningsperioden. Och jag har här identifierat kommunikationsverktyg man kan använda sig av. Antingen så är de integrerade i spårbarhetstjänsten som jag nämnde tidigare. Eller så är det ett separat verktyg som då behöver matas med information för att kunna fungera. Så att det här separata verktyget hämtar information från dina företagssystem, omvandlar det och publicerar det på ett attraktivt och lättläst sätt. Och jag har gett ett exempel här på PLM, Product Lifecycle Management, som ofta används under en produktutvecklingsprocess hos textilföretag. Något att ha i åtanke här är att verifieringsgraden på informationen som delas varierar beroende på vilken metod man använder och om man har en spårbarhetstjänst bakom sig. Men gemensamt för de kommunikationsverktyg som jag har hittat är att de har någon koppling till en avläsningsteknik. Och jag har ett exempel på det. QR-kod är en version, RFID och NFC som då skapar en brygga mellan kunden och företaget. Där de kan ha en tvåvägskommunikation och kunden även kan få åtkomst till produktinformation. Och detta kan te sig som så att en QR-kod till exempel sitter på en prisetikett och kunden då scannar den och på så sätt kommer kunna få information om produkten. Vilket jag personligen tycker är jättesmidigt. Men jag ser även en problematik här och det är att åtkomsten av information blir begränsad till det här blocket och inte riktigt når till det tredje och sista blocket. Där vi verkligen behöver ha mer information om produkterna för att kunna göra informationsbaserade beslut om produktens framtida öde. För att ta hänsyn till miljön till exempel när vi tar våra beslut så behöver vi helt enkelt veta mer. Och jag har som sagt inte hittat något initiativ som möjliggör detta. Så därför vill jag säga att jag tror väldigt mycket på innovativa lösningar här. Utveckling och forskning och samverkan för att göra det här möjligt. Och fler slutsatser jag vill förmedla idag innan jag avslutar är att det inte finns ett enda system idag för att spåra hela livscykeln. Utan vill man applicera spårbarhet och transparens idag så behöver man minst ett system. Och då är det viktigt att komma ihåg att dessa system måste kunna samarbeta. Det kan även finnas ett behov av en harmoniserad standard för lite vägledning i vilken information som ska samlas in och hur det ska gå till. Och likadant vilken information som bör delas och hur det ska gå till. Jag såg en brist i spårning av kemikalieanvändning och miljöpåverkan i produktion. Och det tillsammans med mycket annat jag har nämnt idag är
en anledning till att vi behöver ha verifierbara spårbarhetssystem för att göra övergången till cirkulär ekonomi. Stanna där. Tack så mycket, Nadja.